Visste ni att jag tror att det här är en simulering? Allting. Att det var simulering. Men vänta nu, var det din teori eller NASAs teori? Nej, men det är NASAs teori, ja. Jag tror på den. Ja. Alltså, ja. Nej, men kolla, så här. Lite snabbt då. Om 50 år, då kommer vi kunna skapa en dator som simulerar exakt ett lika stort universum som vi har med levande människor. Vad säger inte att det här skulle kunna vara samma grej? Och Big Bang var typ att de satte på en dator. Den signalen liksom. Jag orkar inte. Nej, men förlåt, är det meningen att jag ska fortsätta liksom ha det här? Alltså nej, det är sån här inte musikos. Nej, men vadå? Det är väl ganska skönt. Okej, okay, Ellen ser väldigt skärrad ut. Jag sitter här i mitten. Mm. Ja, i ångestbubblan. Ja, du, alltså. Nej, alltså jag det där är där uppe. Det där får vara där. Så du har ingen erfarenhet av rymden? Jo, jag har ju varit där några gånger, absolut. Ni har varit. Men du, tänker du inte på det så här? Sitter du inte på typ rymdångest? Nej, stjärnorna är fina, titta på dem ibland och försöker hitta de här olika kalavagnen och sådär. Men det där är nog en sund relation till rymden. Alltså man ska ju inte. Nej, men alltså, ingen idé. Nej, jag kommer aldrig åka dit tror jag. Eller jag nej, jag men du är ju i den. Ja, absolut, men inte den som vi pratar om där uppe där det är svart. Det är svart. Där uppe där det är svart och finns hål. Ja, men nej. Nej. Vi gav dig ångest, vad skönt. Nej, jag har inte ångest. Jag får jättemycket ångest av det här. Nu kommer jag sitta och så kommer jag gräva mig in i Google och så kommer det sluta med att jag ligger i fosterställning. Men det är ändå någonstans det där alla vill, eller liksom ens den här teorin alla haft är väl när man har suttit och spelat Sims och trott att okej, det är någon som tittar på oss nu. Ja, man kanske har sin egen karaktär. Då. Men jag tänker faktiskt alltid på Truman Show. Alltså när det kommer sådana grejer. Och så tänker man såklart att man själv är den viktigaste. Liksom. Jag vet att det finns ett syndrom som heter det. Truman Shows syndrom. Det är sant. Man tror att det är som så. Uppkom efter den ja, filmen. Som är liksom folk, alltså jag får panik av det. Nej, det var en kille, det var någon podcast jag lyssnade på. Då berättade de att det var en kille som trodde det här så jävla sjukt mycket att han klättrade upp i Frihetsgudinnan i New York där. Och han trodde att sin högskole, alltså så här, tonårskärlek skulle stå och vänta på honom där. Och det skulle vara slutscenen i filmen. Jaha. Han kom väl inte så högt upp antar jag. Det är väl ganska svårt. Nej, det var någon som sa det. Inom det här är sjukt. Ja. Det här måste vi kolla upp. Ja. Det här är väldigt svårt. Men hörni, bara snabbt. Tror ni på stjärntecken då? Hatar stjärntecken. Jag vill inte prata om det här. Jag kan inte. Mina stjärntecken. Jag är skorpion, men det stämmer ju inte. Vad säger de att en skorpion är? Dom. Vilka är domen? Det står, alltid så står det typ att jag är svartsjuk och typ så här, att jag är efter, eller så här, vad heter det, strategiskt så här, vill hämnas. Ja. Inte. Nej men alltså typ tvärtom mot vad jag är, allting. Jag vill typ vara en, vad var det? En skytt.